Tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag i tiden ska vi ha något riktigt roligt som vanligt, helt enkelt. Det är så här att ja, det är Rögle. Så jag är läge på NHL 22. Och innan vi sätter igång videon, glöm inte tumme upp det. Kom till prenumerera så på notisklockan för att inte missa något. Ja. Tjena här lyder Enberg, Betjen, Tamlini, Keller, Ludvig Larsson, Leon Bristedt, Brett Ferguson, Anton Bengtsson, Linus Hedin, Oskar Stålinnäs, Mattias Sjögren och William Strömgren. Backar är Samuel Johannesson, Lukas Ekström Jonsson, Samuel Jonsson, William Wallinde, Tordesund och Erlend Lesund. Och målvakt ikväll är Kalle Klang, backas upp av Kristoffer Rifalk. Vi sätter igång med första matchen som vi har erbjudat med. Så vi sätter igång med den. I alla fall, vi drar igång med matchen. Första matchen mot Sundryske är det förresten vi möter. Och i alla matchen är det också Sundryske från Danmark. Så vi sätter igång med första gamet, sen rullar vi igång med andra gamet efter det. Välkomna till Sundryske Vojens Arena i Vojens, ligger de tydligen i Danmark. 1-3-0 har de, vi har, ja, tekniskt sett 4-0-0. Vi drar igång matchen och rullar igång den i Sundryske. Rögle BK vinner första teckningen i form av Ted Bertén, Ekström Jonsson, saker till Samuel Johannesson. Jag bara lägger den för Tamlini, som lägger den på mål och då jagas Rögle av Sundryske, fast tvärtom. Keller. Keller! Ja, men det är bra försök. Wallin där. Ingen utvisning på Bristedt. Bristedt, och där gör mål. Han gör 1-0, Leon Bristedt mot Sundryske. Vilket mål av honom. Nej, men jag var tvungen att gå in framför mål, alltså. Det var inte meningen jag skulle göra det. Ett sånt tråkigt mål, men jag var tvungen att gå in framför mål där ingen stod och gjorde vad det är. Så var jag tvungen att på riktigt gå igenom, alltså. Klang rädda. Visst det. Bengtsson, Anton Bengtsson, för Rögle! Bengtsson! Ja, då räddar Henrik. Keller. Keller. Kidover! Tyler Keller. Då går tiden ut mot en visa. Brock Little, eller Brian Little, eller vad han heter. Blir tacklad i slutet av Ted Bertén. Och då är perioden slut. Vi, ja, det är det här tråkiga målet, alltså. 1-0 Rögle. Siffrorna i matchen är väldigt jämna, men vi leder ändå. Och det är första linjen som drar in i teknik återigen, och Bertén som vinner den. Ja, Johansson har fått in lite skridsko under benen nu. Kan vara redo för en annan period. Från start också. Hitta skott och det är styrning, alltså. Jag börjar, men det är bra försök. Bengtsson skjuter det. Avvaktar utvisning. Bengtsson! Jag skjuter på egen spelare. Då kommer det bli powerplay 2 minuter för en interference. På O'Donnell. Det var bra utvisning för honom. Fick vi vara hämnd. Powerplay, första i matchen. 2500 tänkningar sen i där. Inför den här. Och beteende tekar. Han förlorar tänkningen.
Däremot vinner Luleå laserpucken. Laser! Alltså han är så bra! Han är så bra Luleå laser! Han har målet i turneringen, Ludvig Larsson. Mål i powerplay, han går in, fintar bort målvakten och lägger in pucken bara. Bra skott. Little. Ixion så täcker han. Har tvungen att ha ett skott. Ta skott! Och då är det strax utanför. Visst det? Det är Jonsson som tar väl in där, som inte tar till skott. Där kommer däremot utvisning från Bengtsson som låter Klang åka förbi. Luleå Larsson. Det blir 2 minuter utvisning för en armbågstackling på Eskilsen. Onödig. Med tanke på att du gjorde mål i powerplay sist. Keller jagar. Keller! Är det nära? Keller. Se. Elberg! Tablini! Elberg i mål! Vilken mål av Dennis Elberg! Så gör man mål, kan man också göra av Dennis Everberg. Hur går den pucken in? Hur gör han verkligen det där målet? Och det är Dennis Everberg bra puck. Alltså, vad fan är det här för mål? Vad fan är det här för mål alltså? Ramlinjen lägger det först ner den. Kolla Everberg, först var han den. Alltså jävla bra spel. Hur gör Everberg mål? Vad är det för jävla steinmål av Dennis Everberg? Så gör man mål av Everberg. Och det är 3-0 Rögle. Johansson vinner teckningen. Vi har Ludvig Larsson. Och då är perioden slut. Det här målet alltså. Vilket mål av Dennis Everberg. Oj oj oj. Helt förstås med det här målet som Everberg gjorde. Är nog min snyggaste mål jag har gjort någonsin på NHL. Alltså det, jag tycker nog faktiskt det är det snyggaste jag har gjort någonsin på NHL. Jag har gjort Sorosson en gång i och för sig, men hitta över och tamla in i Everberg. Jag har gjort Soro lite between the legs, Datsus och så. Men jag tycker fan det där kan vara det snyggaste jag har gjort alltså i målväg. Tamla in i. Sen försök tamla in i. Ah, det var slarvigt. Och det här gör Sönderiska mål. Det här kan vara det snyggaste målet jag någonsin har gjort på NHL. Det var faktiskt jävla snyggt. Hur han ställde sig i positionen. Danskarna kvitterar. Men det är långt till då matchen, vi ska inte ge upp. Slarvigt byte dock av oss. Jonsson skjuter på täckande spelare. Kelleher. Ja, men då gör Kelleher. Larsson! Kelleher! Han är bra på returen. Hitta. Aj. Hitta över! Det blev ett skott istället för passning. Ta Vojens ut målvakten. Jag kommer till igen. Och Bertén lägger bara in den uppe i kul. Byr. Öppen byr. Tänk på T. Skulle in. Söker bara lägga ner den. Får ta sekunder kvar. Då kommer Bengtsson in. Ja, det är snyggt. Ja, Sjödin. Söker jag så här. Åh, det är Sjödin. Försöker between the leg. Caroline Sjödin gör between the leg. Ja, det var den märkligaste. Återstår att se, och vi vann den här matchen, jag åker klicka. Ja. Jag åker klicka. Men vi vann matchen ändå.
Bara se några repriser. Ni ser dem där ändå. 23-12, 4-1. Det är en match till helt enkelt. Keller är matchens lirare enligt dem. Jag har väl ingen matchens lirare. Det är väl såklart nummer 18, Dennis Eberg. Så, nästa match. Välkomna till Katena Arena Ängelholm. Och Rögle möter Sundriske Vojens. 1-4-0 har ju dem. Britén, Rögle grönt, äntligen är vi gröna tröjor igen. Hemmaplan. Det är faktiskt Katena Arena och inte Halmstad Arena. Första matchen i Katena Arena i det här CHL-et. Nu kör vi igång. Igen. Johansson som inte har lyckats lyckas. Så Jonsson som tar till. Ja, nu kommer 2-1 läge. Rifalk står i kassen. Förresten. Tillbaka i kassen från Johansson. Där är en Kristoffer Rifalk. Kommer poängkungen Linus Hordin. Linus Hordin poängkung. Och det försöker han få på Everberg, men inte kan trycka till pucken. Kom igen Rögle. Vi är nog redan klar för gruppseger i och för sig, oavsett om vi förlorar, men det kan vara kul att vinna. Vad domare, vad domare, vad är det för domare vi har? Där gör de mål som vanligt, gör de mål på den här luckan som målvakter alltid tar. Får vi inte reda på vad det är för utvittning heller, men det var bra domare det var. Väldigt bra domare det var, bra domare, trevligt. Och så gör de såklart mål innan till de gått ut alltså. Då kan inte målvakter ta. Ja, som jag säger, dator gör alltid pissmål och det är så jävla tröttsamt. Hur kan inte min målvakt ta den här, liksom? Det är inte ett bra skott och det är sitter där som målvakten tar. Han har definitivt tagit den i verkligheten. Eller då tar han inte den. För det är NHL och NHL, det här spelet suger. Eller Larsson, då går vi in med andra linjen så vill bäst och vet bäst när läget ska tända till. Utvisning, hallå domaren! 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 Domaren för fuck Steve! Är du vrickad eller? Det är något fel i huvudet! Fuck you! Fuck you! Passa inte dig! För fuck Steve fick den här jävla kontrollen! Vad är det för fucking spel? Fixa! Ge jag märkt det! Ska fucking dra åt helvete! Dra åt helvete alltså, säger jag! Fuck you alltså! Jag var fucking urusen spel! Varför åker jag? Jag är alltid ut! Men datorna kan fan aldrig ut för någonting! De kan huvudtackla, de kan betackla, de kan göra allting! Bra spel, säger jag! Och det jävla fucking pistmål, jag kan rädda allting! Nej, du fuskar på riktigt. Så nu fuskar vi! Första gången någon ser fuskar. Eller vi pallar ju inte att spela det här spelet ändå. Så. Nu ska jag spela tillbaka så. Nu får ni säkert folk. Fuskar vi på riktigt. Pallar inte att spela med om det här spelet. Det är så jävla dåligt. Så jävla dåligt spel. Tänk inte förlora på det sättet. Faktiskt inte. Så jävla fucking urusel. Så. Eller så gör vi bara så här. Vi spelar ut det här powerplay. På rookie så. För jag ska ut på den här tacklingen. Jävla fucking bajsspel. Fucking pissspel. Jag kan fucking dra åt helvete alltså. Dra åt helvete. Jävla fucking skitspel. Jävla fucking pissspel. Jag kan fucking dra åt helvete alltså. Fucking dra åt helvete det här spelet. Så jävla dåligt. Finns det inte en sämre spel alltså. Ingen glädje med det här spelet alltså. Vi ska ha domare bara för att sätta på rookies. Går de här inställningarna att sätta på automatiskt. Väldigt bra spel säger jag. Väldigt fucking bra till helvete alltså. Kan vi se nästa gång när de kan tackling. Domare älskar dem. Älskar dem säger vi.
Jag bara, nej, då får hon inte pucken in. Nej, det går. Det här är en sån match som faktiskt inte går att vinna. Fucking pisspel. Fucking dra åt helvete. Åh, oh, är du feg? Är du feg? Jag fucking dra åt helvete, säger jag. Till ett jävla skitlag. Alltså, nu ska måste fuska för att vinna mot Rögle. Måste fuska för att vinna. Jävla jävla, det här spelet kan bara dra åt helvete. Utvisning där, domare, hallå! När du verkar totalt jävla fucking rikad huvud. Fucking dra åt helvete, fucking dra åt helvete, säger jag. Såklara utvisningar. Gång på gång, men jag får aldrig med mig något. Jävla skitspel. Ja, vi trycker bara så pallar inte se något jävla fucking skit. Som vanligt har de som gjort mål på inga skott. Det är som vanligt, som vanligt sen innan. Sen det 1500-talet har de fortfarande inte ändrat det. Sen gjordes uppföljde så har de inte ändrat det. Eller kunnat göra det här spelet bättre. Men det är jävla trevligt det är. Jävla trevligt. Dra till helvete, säger jag. Fucking hatar verkligen USA. Jag hatar fucking hela Amerika. Kan inte göra några fucking produkter bra. Det här visar att de inte kan göra spel heller. Kolla Minecraft. Svensk fucking bra. NHL fucking Microsoft. Allting med Amerika kan dra åt helvete, säger jag verkligen. De är så jävla utrusla. Och den där jävla Elon Musk kan också dra åt helvete. Nej, jag är ju Tesla, det ska vara så bra. Fucking urus eller människa. Han bara skämmar folk på pengar. Vad kostar en sån bil och jag? Jag är säkert mindre än en vanlig Volvo som kostar 400 000. Kostar säkert en Tesla att göra. Ja, skapa, men det får man verkligen OP. Det är kul. Ja, det går inte att göra någonting på ett spel som är så jävla riggat som det här. Och när man förlorar så måste ett lag fuska för att kunna vinna. Passar inte, ja, jag är upp. Ja, jag passar verkligen inte dit. Kan ni fixa er problem eller? Eller ska jag göra dem åt er? Jag kan köpa in ett fucking annat bolag åt er. Ni kan byta bolag i så fall om ni inte tänker fixa de här problemen som gör er spel bättre. Många andra spelbolag, kanske Ubisoft och sånt, försöker i alla fall göra sitt spel bättre. Men ni försöker verkligen göra ert spel fucking 10 gånger sämre. Ni lägger fan ingen kärlek ner på det här spelet. Varför släppa spel som man inte lägger kärlek ner på? Fattar inte den idén. Jag kan fan inte köpa en NHL 22-3 alltså. Glöm Dream Sweetie. Jag tänker lägga mer pengar på er jävla fucking skitspel som är helt ovärt pengarna. Utvisning, hallå! Tomlinson hittar Tudor Skadeas målvakt. Vara OP! Han ska rädda allt på målvakt. Ja, då ska han vara OP. Och varför byta kemen automat? Alltså, varför gör ni ingen inställning så man kan välja det? Fucking kommer helt jävla av synk också. Bra spel! Larsson avgjorde SM-finalen. Han får till inpucken. Varför finns ingen att passa? Ja, jag passar verkligen dit. Nej, jag passar inte dit. Jag skojar inte. Med hela mitt hjärta. Passar inte dit. Vad är det? Powerplayt. Äsch! Ute. Bra spel. Mål. Mattias Sjögren gör mål. Jag får rätt spelat någon jävla gång. Varför ska jag få han spela? Ja, men då kan han ligga ner och ändå ta pucken. Bra spel. Passar jag också! En miljard gånger trycker jag på knappen. Och det, vad får jag för det? Ingenting. Och deras målvakt ska vara uppe. Passar inte ens dit. Hur kan det bli arg när han inte ens går på? Passar.
Bra spel! Bra spel, ni ser själv till 19-10. Vidaver, mål! Ja, då är videon slut. Om ni gillar videon, glöm inte att prenumerera så på den tillfrågan för att inte missa fler sådana här videor. Och tumma upp den ifall ni gillar den. Kommentera någon hundra i videon. Och det blir lite värre än mycket race kanske i den här videon, i den här andra matchen som sagt. Men, vad ska jag göra? Jag tycker inte NHL är kul att spela. Och därför racer jag lite extra i videorna bara för att det ska bli lite kul för er. Ja. Som sagt, och kommentera om ni ska köpa NHL 23, för det ska nog inte jag göra. Men kommentera det. Och kommentera ifall ni ska köpa, som sagt, FIFA 23, för det kommer jag nog göra. Och kommentera om ni gillar Game Pass eller inte. Jag tycker inte om det, som sagt. Och kommentera vad ni tycker om mest, Microsoft eller, som sagt, Sony. Ja, då vet ni vad ni ska kommentera, som sagt. Och då har jag upp klippet ifall ni gillar det. Om den här videon får 5 likes så gör jag en till sån här video. Där jag bara ratear, tänkte säga. Men jag ber inte om likes, så på det sättet så jag vill att ni ska tumma upp den bara för att ni gillar den. Vi hörs i nästa video som kommer vara riktigt jävligt intressant och rolig att kolla på. Vi hörs i den videon. Ni är fantastiska, ni får det så jävla bra. Nu rullar vi mot 400 prenumeranter innan årsskiftet. Så prenumerera på bonusklockan för att inte missa det målet. Så hörs vi i kommande video. Ni är fantastiska, ni får ha så bra och så vi ses. Ha det fett och hej då, helt enkelt.